Hej mest underbara du. Jag önskar med den här lilla stunden dela med mig av ytterligare några verktyg som kan vara till hjälp för dig just nu i den tiden som är och som verkar och som opererar runt omkring och inuti. Det är många människor som hör av sig, som upplever att de känner av dessa stormar, vindar runt omkring som skakar om hela energifältet, som skakar om de inre känslorna, emotionerna. Svårigheter om att stå stadigt är det många som upplever. Att känna sig förankrade, grundade, jordade i sig själva när det stormar som mest. Och ibland så kan det till och med vara svårt att förstå att ingenting som pågår runt omkring dig behöver någonsin föra dig ut ur din inre oas av stillhet, lugn. Frid. Så ett mycket effektivt sätt att hjälpa sig själv är att framförallt bli medveten om när du upplever att din energinivå är på väg att dala. Eller när du upplever dig själv gå in i en energi utav stress, en energi utav påskyndande känsla. När du blir medveten så snart som möjligt stanna upp. Gör en liten skanning utav dig själv i ditt inre och fatta därmed beslutet att oavsett vad som pågår i det yttre, i det inre, spelar ingen roll. Men välj medvetet att sätta din intention för nästa nu. Det betyder att exempelvis identifiera den här energin, inget jag önskar. Låt mig välja om medvetet. Så min intention här och nu är att återkalla det inre lugnet i mig själv, att fortsätta förbli vara grundad, jordad i mig själv. Min intention för nästkommande stund och detta ögonblick är att fortsätta vibrera min sanna, genuina, äkta energi som är stärkande, som är lyftande, som är positiv för mig själv och alla jag möter. Min intention är att stanna kvar i kraften av den jag är och fullkomligt med lätthet möta alla de nyanser, kontraster som tillfälligt har visat sig för mig. Så låt mig stanna kvar i min egen energi, i min egen kraft och med kärlek medvetet välja bort allt annat som jag inte längre önskar ska vara en del utav min fortsatta upplevelse här och nu och framöver. Så du förstår, när du medvetet avsätter en ny intention för nästa nu, så börjar du också avprogrammera ett gammalt mönster att följa med i ett flöde som du inte önskar vara en del utav. Det betyder också att du mer och mer börjar bli medveten om den energin som du vill stråla, vibrera och fortsätta behålla inom dig själv och fortsätta stråla ut till alla du möter. Det är en medvetenhet som ger kraft. Det är en energi inuti dig själv som fullkomligt genererar ännu mera positiv energi och kraft. En tillåtelse att identifiera vad du medvetet avsiktligen väljer bort för att ersätta med någonting nytt.
Du förstår, du besitter all kraft att förändra din värld, din verklighet, utan undantag. Du är kraften i ditt liv, vackra du. Du är den fullkomliga kraften i ditt liv. Och att också stödja dig själv på din resa. Att se att du blir bättre och bättre på att snabbare identifiera en ström av energi eller en känsla inuti dig som du inte längre önskar fortsätta vibrera eller manifestera om och om igen. Det första steget är att bli medveten, identifiera, tona in och veta om att du har ett helt nytt val att kunna välja. Ett nytt beslut att kunna fatta. Och det beslutet är att medvetet välja om. En ny verklighet som känns skönare, som känns ännu mer renare i dig, som också definitivt är stärkande, uppfyllande, som också är en kraft som genereras inifrån dig och vidare ut, vackra du. Du är inte beroende av någon kraft utanför dig överhuvudtaget. All kraft, all energi du behöver finns inom dig. Alltid. Den gränslösa källan finns inom dig. Du förstår. Så att identifiera, att stanna upp, att bli medveten om flödet som pågår just nu. Är det ett flöde som inte är till välbehag, som ökar välbefinnandet, så välj om. Välj nytt, om och om och om igen. Vilket också leder dig in i den fantastiska vägen av ett medvetet skapande. Och ännu mera in i tilliten till dig själv och din fantastiska förmåga att se kraften i dig själv som kommer inifrån dig och som fullkomligt förändrar din upplevelse snabbare och snabbare och snabbare i ditt liv. Så några få ord, men ack så kraftfulla. Så vackra, underbara du, praktisera och framförallt stöd dig själv. Tala till dig själv med så mycket kärlek. Var så omlindande gentemot dig själv och håll dig själv i ögonblick när du känner att det gungar lite extra. Var där för dig själv, helt och fullkomligt. All lycka till och oändligt med kärlek till dig ifrån mig, oss alla. Tusen tack.